Det kändes väldigt, väldigt, väldigt läskigt när det väl hände. Typ 5 minuter innan polisen kom så hade de redan försvunnit. Så det var en blixtoperation. De kom snabbt, drog snabbt. En manifestation mot antifascism här i Gubbängen i Stockholm avbröts idag av maskerade män. De kom in på teatern här bakom mig och sprutade med pepparspray, annan spray, man vet inte riktigt vad det var, och misshandlade flera av deltagarna. Vi skulle prata om hur vi kan göra för att vi ska bemöta antifascismen i den tiden som vi lever i. Och just när vi ska göra det, då blir vi utsatta för just det som vi vet är en stor risk för hela vårt samhälle. Det dök upp så här 3-4 maskerade män utan symboler eller något vad jag kunde se, och började ge sig på folk i allmänhet, men vissa individer i synnerhet liksom. Sparkarslag och peppar, eller så här sprayflaskor, och jag hörde bara ljud, tittar upp och ser de här maskerade männen. Och först förstår man ju inte riktigt vad man ser, men sen när man väl förstår så blir man ju väldigt rädd. Någon fick ett märken här, eller tinningen, och några fick så här spray i ansiktet och har fått sätta sig i ambulanser. Men vad jag har hört så har inte någon blivit allvarligt skadad. Sen var ju den här rökbomben som gjorde att folk med astma fick väldigt problem att andas efteråt.